Mingrane är en hedersman av bygdens egen rot och stam. En man som lever som han lär, men nu tycks han ha fått besvär. Mingrane är rädd för araber, de är ju inte som vi. Och deras religion är makaber, med hedersmord och heligt krig. Och en del kommer hit och beter sig som om det var deras hem. Men jag är svensk och det ger mig min själ rätt att säga sanningen. Vi har väl mera rätt än någon annan till verket av fäders hand, vårt eget land. Min granne skakar på huvudet, nej det var bättre förr. Ska man leva i nuet, säger han, då får man leva bak sin låsta dörr. Jag sa, du verkar lite trött. Han bara glodde på mig stött och sa, ja jag är trött på allt, förbannat fusk och fjäsk och dalt, och alla jävla banditer som kommer hit och förstör. Jag menar hacka om man och sliter, och det lär man få göra till den dag man dör. Och sen ska packet ha bidrag till hela sin jävla släkt, och så slår de ihjäl sina döttrar bara för någon jävla pajasdräkt. Satan vad du kan. Och när jag blev pedagogisk, då märkte jag att han fick nog. Så det var väntat och logiskt att han sa adjö så drog. Vad ska jag säga min granne? Säga Saya, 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 saya.
Saya, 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 saya tinggal. Saya tinggal. Saya, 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 saya tinggal. Saya tinggal. Sky your sight.